Att koppla upp maskiner och fastigheter är någonting som förutspås öka. Fram till år 2020 så räknar man med en tiofaldig ökning av antalet uppkopplade maskiner. Överallt finns behoven av att koppla upp saker. Vi arbetar dagligen med automation, maskin-till-maskin-kommunikation och fastighetsautomation. Idag besöker vi PowerIT Solutions som har kommit långt på det här området. Mitt namn är Fredrik Färg. Jag jobbar på ett företag som heter PowerIT Solutions. PowerIT Solutions är ett företag som håller på med fastighetsautomation. Vi ägs av ett amerikanskt bolag. PowerIT Solutions är ett företag som hjälper kunder med energibesparing. Fastighetsautomation är ju i grunden ett sätt att jobba med värme, kyla, ventilation i fastigheterna. För oss är det viktigt att det ska vara enkelt. Det enkla är det geniala, som vi brukar säga här. Vår ambition är att man ska kunna sitta, oavsett var någonstans i världen, att kunna titta på sina anläggningar och styra sina anläggningar och påverka sina anläggningar. Man ska kunna hela tiden vara säker på att man får kontakt med sina anläggningar. Vi jobbar med ett 3G-modem som vi jobbar tillsammans med Indu Wireless. Det är ett modem som heter UR5 och vi jobbar då med en version som då heter 2. Det som vi inte visste då från början var att vi kunde faktiskt använda då även digitala utgångar, vilket är väldigt, väldigt bra för oss. Vi kan uppgradera för kunderna utifrån, vi behöver alltså inte åka ut till kunden. Anledningen till att vi har hittat fram till den här lösningen är dels att vi har sett ett behov av att kunna reboota modemen utifrån. Nu har det varit så att vi har faktiskt inte behövt göra det trots att vi har haft igång anläggningar över ett år. Men tidigare har vi då haft 3G-modem som då hela tiden har gått ner, haft problem med driftsäkerheten. Sen har vi då även valt leverantören av 3G till Multicom. Anledningen till att vi har gjort det är att vi vet att Multicom Security är ett väldigt, väldigt säkert nät. Anläggningen och framförallt 3G-näten är alltid uppe. Vi behöver aldrig vara oroliga för att den inte ska funka. För att visa anläggningens förträfflighet så tänkte vi visa en fabrik som vi har utanför Sjöbo. Jag heter Benny Persson. Nu är vi uppkopplade. Och då kan vi se alla temperaturer i byggnaden. Vi kan även kolla värmen här. Se hela värmesystemet. Uppkoppling av maskiner, där är tillgänglighet och säkerhet viktigt, som vi hörde i filmen. Att koppla upp sina maskiner med hjälp av en USB-dongel, ja, det är en ganska kortsiktig lösning. Att istället välja en industriell router, det är något vi förordar. En router, den kan koppla upp sig och om den utan någon anledning tappar kontakten med mobilnäten, ja, då kopplar den helt enkelt upp sig igen. Och det här är viktigt. En maskin som är installerad ute på fältet, den måste vara tillgänglig. Du måste kunna komma åt den precis när du vill.